Mätning, avståndet mellan blocken störst sedan 2022. Oppositionen har ett högre förtroende än regeringen och Sverigedemokraterna, enligt nya opinionssiffror från Aftonbladet och SVD. Det skiljer nu 7,1 procentenheter mellan blocken, vilket är det största övertaget för oppositionen sedan maktskiftet för två år sedan. Det beror främst på ökat stöd för Vänsterpartiet och Miljöpartiet det senaste året. Johan Martinsson, opinionschef på Demoskop, säger till Svenska Dagbladet att opinionsläget kan få tidigpartierna att vilja göra satsningar i budgetförhandlingarna. Samtidigt tror jag att de kommer att vara relativt försiktiga även den här gången för att inte spä på inflationen, säger han. Undersökningen är gjord av Demoskop på uppdrag av Aftonbladet och Svenska Dagbladet inom ramen för initiativpanelen som speglar svenska folket. Målgruppen är allmänheten 18-79 år. Undersökningen omfattar 2476 intervjuer under perioden 6-18 augusti 2024 och är genomförd som en webbundersökning. Frågan som ställdes var, vilket parti skulle du rösta på om det var riksdagsval idag? Frågan om partisympati kompletteras ytterligare upp till två frågor för de som är osäkra på sitt partival samt med en öppen fråga där respondenten med egna ord får beskriva hur de resonerar kring partivalet. Urvalet är prestratifierat och väckt på ålder, kön, region och parti i föregående val.